Ja, många artister har under den här våren och sommaren tvingats ställa in sina konserter till följd av coronapandemin. Men Carola har inte ställt in, utan istället gjort flera spelningar inför en liten publik, det vill säga inför 50 personer. Precis så är det, enligt rekommendationerna. Och idag ger Carola Häggkvist en sån konsert i anslutning till ett äldreboende och till förmån för äldrevården. God morgon, Carola Häggkvist! Oj, du är redan igång och sjunger. You're a swing of Los Angeles. Benny. Hallå där. Hallå. Vilket fint initiativ. Vi ser att du är verkligen laddad för det här. Hur kommer det sig att du vill sjunga för de äldre idag? Hör ni mig om jag pratar så här? Vi hör dig jättebra, Carola. Berätta om vad du ska göra idag. Berätta om konserten. Ja, men det här är en konsert i fantastiska Sinnenas trädgård. I Sabbatsbergs äldreboende. Här har vi en liten gäst där borta. Jag håller på med soundcheck här. Men åh, vad vackert det är här. Här skulle man ju vilja vara när man blir lite äldre. Jag håller på att göra det jag kan. För man kan ju ändå göra ganska mycket i de här tiderna. Jag gör ju konserter uppe i Steningen. Men också, oj vad den där låten. Väldans, jag fick, blev anförd av Alice Babs svåra ljud. Kära, hon är min, alltså jag växte upp med Alice Babs. Och sen pappa och mamma lyssnade på Elvis och Barbra Streisand. Men det jag bjuder på nu är ju de här svenska visorna. Alltså visklassikerna som jag själv behöver sjunga in. För det ger mig trygghet. Traditionerna ger oss trygghet. Och sist jag hälsade på er så blev ju... Steffo är jättebegeistrad. Jag har inte sett honom ännu på någon konsert. Men vi ska ju fortsätta sen i augusti faktiskt. För att 10 utsålda konserter har vi haft nu. Och det har varit så härligt. Och ja, vad ska jag säga? Jag har ju, mamma och pappa finns inte kvar. Men jag har några äldre vid min sida. Och de har jag ju inte fått träffa. Nu har jag haft och har haft covid och har starka antikroppar. Så nu får jag komma och säga hej på dem. Och nu kan jag också vara här på äldreboendet lite bättre. Och vi såg ju, du berättade att det var en, titta, där var musiken också. En dam eller herre hade kommit redan, sitter och väntar på konserten. Men det kommer komma 49 personer till. Det blir ju en speciell konsert, en intim konsert. Hur tror du att det kommer vara både för dig och för de äldre? Ja, det kommer vara lite rörande såklart. Och jag blir lite rörd bara nu. För att min mamma hade ju varit någonstans i den här åldern. Och min pappa också. De gick ju bort när de var redan 60. Så att jag känner ju att de äldre, de är verkligen värda såklart att ge all kärlek och uppmuntran. Så att de inte sitter ensamma. Vi kan facetima med dem. Vi kan ge blommor och så vidare. Det kommer bli fint. Vi ska hålla på och köra lite favoriter. Kanske de får önska någonting också. Det hoppas jag att de får. Vilka bra tips, Carola. Och lycka till med den här, får man säga det. Hoppas att det blir en bra konsert. Ja. Så, ja. Vad fint att göra det för äldreomsorgen. Ja, break a leg. Ja.